Kriget mellan Israel och Hamas har pågått i snart åtta månader. och Den humanitära situationen i Gaza beskrivs som katastrofal. Och en som har sett kriget på mycket nära håll det är sjuksköterskan Fia Iveslett som arbetar för Läkare utan gränser. och som nyss är hemkommen tillbaka hit till Sverige. och nu är här hos oss. Varmt välkommen hit Fia. Tusen tack. Ja, du har varit på plats i Gaza och arbetat i, i flera veckor. Kan, kan du beskriva det Gaza som du lämnade för, för bara några dagar sedan? Eh, ja, gud, det är svårt att hitta ord för det. Men det, Generellt så är det verkligen en fruktansvärd plats att vara på. Det är enorma behov och det är stress och press från befolkningen. En, en närvaro av rädsla och oro och ovisshet konstant. Mm. Mm. Och i ett sådant landskap, hur, vad kan ni göra på plats och hur ser ert arbete ut? Ja, eh, vad vi kan göra är väl att försöka göra så gott vi kan till att börja med. Men eh, det vi har försökt att fokusera på är ju att ge den vård som behövs och anpassa efter de behoven som vi ser. Mm. Eh, och behoven är enorma, som nämnt, men eh, det finns absolut saker som vi, vi ser har goda Inverkan och har liksom en betydelse på plats. Men vi har förstått att det är ont om saker, där det är brist på, på förnödenheter, på, på mat... och så vidare. Men, men de människor som ni får ta hand om, vad är ofta de akuta problemen? De som vi ofta ser det är både relaterade till den krigssituation som vi har framför oss. Mm. Det är sårskador, och brännskador... Och Andra typer av besvär till det, men det är också helt vanliga besvär som folk har levt med länge. Kroniska sjukdomar, hjärtbesvär, epilepsi, mm. diabetes och liknande. Och då behöver de sin vanliga behandling och den uppföljning som krävs för den typen mm. av sjukdomar. Mm. Sen har vi alla sanitära besvär. och Under de här förhållandena så blir det väldigt påtagligt med... Ja, mycket luftvägssjukdomar och mm. sjukdomar, Det är otroligt dåligt, liksom, orent vatten. Och det finns ingen sortering av sopor. Eller folk gräver i gropar för att sköta sina behov. Och så vidare. Mm. Ja, för när man ser de bilder som kommer ut från Gaza så är det ju svårt att förstå hur det ens går att bedriva någon typ av vård. Mm. Hur är det att arbeta på plats? Eh, det är svårt, absolut. Och det som du var inne på så har vi ju extremt svårt att få in material och mediciner och egentligen allting i landet. Det är vatten och eh, mat också. Eh, och det försvårar ju såklart eh, möjligheten att ge adekvat sjukvård. Men eh, vi får helt enkelt försöka anpassa så gott vi kan eh, och prioritera den vård vi ger. och eh, ja... Helt enkelt se hur kan vi nå ut till flest möjliga på bästa sätt. Men den prioriteringen, hur, hur tufft är det på ett personligt plan även om extremt du är utbildad tufft. och van att jobba i svåra situationer? Nej, men det är jättesvårt. Det här är ju människor som verkligen är i en sån extremt utsatt situation. Det finns liksom ingen plats i Gaza som är säker. Mm. Eh, och då dessutom att behöva kanske förklara för någon att vi, vi kan inte hjälpa dig med att ge dig de här medicinerna för att vi inte har dem. Det, det gör ont och det är jättesvårt. Av alla dessa människor då, då som du har mött de senaste veckorna, finns det någonting som dröjer sig kvar, något du aldrig kommer att glömma? Jag tror både all vår lokalt anställda personal och hur de är så otroligt engagerade och modiga och kommer till jobbet varje dag trots att de lever i exakt samma situation som alla patienter som vi ser. Men om jag tänker på rent något väldigt specifikt så jag har jag berättat tidigare om en kvinna i 60-årsåldern som heter Salma som jag har träffat vid flera tillfällen. En kvinna som själv bodde och arbetade i ett läger där det fanns 2500 familjer, familjer. Det är familjer, så det är väldigt många tusen olika människor där hon ansvarade för att laga mat. Till här. Hon fick en väldigt stor brännskada på benet, men valde inte att inte söka vård. Och några dagar senare så blev hennes ben kraftigt infekterat. Och då, tack och lov kom hon till oss, vilket var väldigt bra, men tyvärr lite för sent vilket gjorde att den här processen blev mycket svårare och mm. mer svårläkt. En kvinna som så många andra som också lever med diabetes och hjärt och hjärt och, sedan innan. och Vi behövde liksom övertala henne varje gång hon kom att komma igen. Att hon behövde den här vården. Och Tyvärr så har hon nu, sen två veckor tillbaka, inte kommit. Mm. Då vet vi inte vad som... Mm. Och vi vet inte riktigt varför. Tungt. Ja. ja. Tungt. Hur, hur, tar, hur tar du hand om, om de upplevelser som du har fått se på plats och alla människor som du har mött? de här mötena? Ja, det är så fint på något sätt samtidigt, att man jobbar med just människor. Det är mörka, mörka historier och eh, tunga historier. Varenda en har verkligen upplevt någonting som är helt ofattbart. När man mm. hör deras berättelser förstår man inte att de står upp. och att de mm. fortsätter framåt. Men för egen del så blir det lite... också. Jag tror att De också har ett sätt att på något sätt pausa Att de inte kan reagera på allting för att orka gå vidare. Och lite blir det själv också. Att Man får lyssna och så lägger det lite på paus. Tills nu när man är hemma så får man ta det vidare. Mm. Det är ett pågående krig, Det är en krigszon. Du har befunnit dig mitt i det. här. Och man vet att saker och ting kan gå fel. Eller också, i, i, i krig och så. Har du någonsin varit rädd? Ja, alltså Jag skulle ljuga säga att väl jag aldrig har varit rädd. Däremot så upplever jag inte att jag har liksom en konstant rädsla. Mm. Jag, känner mig, eh, liksom jag har gjort det här valet och känner mig trygg i att jag mm. åkte dit. och jag jag tror på anledning varför jag var där. Men det finns absolut stunder som är mer påtagliga. Mm. Och Då eh, absolut. Så mm. skulle... har man lite extra puls. Ja, det, är, det är fullt mm. förståeligt. Skulle du åka tillbaka? Om jag får det så skulle jag jättegärna åka tillbaka. Mm. Absolut. Det är mycket som händer och mm. eh, stora behov. Och, eh, det kan vara en droppe i havet, men det känns som en betydande droppe i havet. Så. Mm.